Loves in a pitter. Slipping boiling. Ja. Fan, de här är ju jävla roll, ser ju jävla cool ut. Var det därför man pratar innan man lotar? Det här ger persuasion i den här. Ja, jag tycker de här är väldigt söta. Vadå, är det den stora bordboken? Jag tror bra. Som jag laddning kommer det lite fira när som helst. Han gör ju wet också. Här nere alltså. De då får bli krossade av stenar. Vad är det? Så jag S. Den här är så jävla cool. Erik, ska vi tämja den här? Ja, jag kan inte se Therese härifrån. Hon ska hoppa fram. När är micken, Jao? Den där stod lite så kul som att den försökte stalka dig, sa jag. Ja. Jag wow, det är 300 spelar mot min katt. Oj då. Jag tror den är prio 1, för oss som gör fysikal i alla fall. Jag tar mig upp och... Jag kan ta bort. Ja, jag ser dem lite, tror jag. Eller kanske bäst att bara ta fram en inkarnet fast samtidigt. Vatten kan jag bara göra och de här verkar inte vara svaga mot det. Det är mer luft och jord. Jag försöker inte ta den här. Eller? Ja, jag går till honom. Yeah. Det är väl min uppgift då. Nu får din uppgift att carry det här. Nu jäklar. Nu har du eldyta, Erik. Ja, då är det. Eldincarnate! Ja, jag börjar tänka på det här. De här vill Erik eller Martin tämja. Erik vill. Och jag vill tämja den här. Alla grodor är svaga mot eld. Good. Laser! Ja, eller fireballs. Ja, två kanske. De är mer tätt ihop. Nej, jag kan inte nå dem här nere. Jag blir så blockad av allt. Kan han ta stegen upp? Han är med mot sin egen fireball sen, så... Jag vet att Incarnus inte kan klättra. Ofta. En uppväckt kroppklump kan inte klättra. Inkarnet kan klättra. Men varför kan inte min där då? Det står can't reach this destination. Det är för att du står i vägen med Saber. Eller med Erik. Ah, ja, jag kan ju köra en range attack på den här. 69. Nice. Varin når jag faktiskt voiden här. Om du kan gå mer hate istället så kanske du... Ja, det där vad ju någon mening med. Ah, ja. Nej, med Mystic Jesu går jag en trappa upp så jag inte så mycket stintack där innanför. Du gjorde precis 33 skada mot den som ändå har så mycket magic. När du hade kunnat göra mycket mot de där kronorna för den här åken. Ah, ja. Jag tyst istället, fan, helvete, fan. Allt är något. En bugg. Ah, ja. Jag tror inte jag tände eld på någon av er. Det kan vi väl se så. Nej, jag tände eld på dig. Laserstråle på wallbroken typ eller? Är det dammäs eller? Precis som dammäs. Hörde du precis vad Martin sa? Nej. Mycket magical. Mycket magical. Nu ser sten var en... Du kör med sten då? Ja, det jag tror jag vet att både du och Erik går på... I alla fall du går på de här grodorna runt omkring. Ja. Du kör en...
Okej, okay, hjälpte du Magic in Arfall där? Ja. En permanent också typ, eller? Ge bara stänga en boll eller någonting då. Ja, det jag gjorde först. Pjum! Oj! Den gick rakt igenom. Hoppar ner grodan. Aj! Kiklas skönt i kistan, de där. Det var man inte hört förut. Nej. Nu fick jag ha den. Gjorde vi din kväll. Ja, ja. Jag tror Link har druckit någonting. Nej. Har du druckit öl nu igen eller? Nej, ingenting faktiskt. Ingenting. Okej, vad säger du som att komma och assistera med? Hoppa ner på... Oh yeah, ja, jag borde verkligen... Du har rätt i. Ja, sänk till typ halva i alla fall. Jo! Utmärkt. Jag vet att du gillar att kåsa, så tänkte varför inte. Nice då! Ja, bra lyckan tar jag. Jag vet att Therese gillar när Berger med närheten LOL. Jaha. Vad get the fuck är det för en människa? Han fick tillbaka sin... Hachacha. Ja, lite perseverans. Mm. Så är det! Men ändå värt att se sig om. Inte lätt när det är svårt. Jag ger honom också en köpsman. LOL. Erik, upp. Här kunde man ta. Vad kan jag ta? Ta ett snäpp till ifall Mr. Snyggin där nere vill komma upp. Okej. Okay. Kan jag ta fram vatten på totemålar eller eldtotemålar? Åh, jord. Olja kan jag göra. De verkar ju svaga mot jorden. Yes. Spamma här. Bam! Någon som vill ha liv annars? Ah, jag har typ... Ja, jag vet inte... Vi får se vad de grodorna gör mot mig. Annars är det väl lugnt, tror jag. Jag gillar att de inte slipper i Voidling. Bättre än inga, tänkte jag. Oj, kanske... Ja. Lökt en fisk och någon farfall. Jag når dem där. Jag når dem typ de där tre med Worm. Fast de har alarmer så... Du kanske ska... Den här grodan är verkligen undercover. Kanske ska... Sätta på dig restoringen och köra den på dig själv. Nej, jag har inte restoringen. Den och Erik. Hör du inte det han sa då? Är det därför du hör det så? Så du har inte lärt dig den permanent? Nej, jag har inte lärt den permanent. Ah, okej. Okay. Jag har bara typ tre vattenprylar än så länge. Jag hade gärna tagit fler, men nej. Det är det jag har tagit igenom. Den har inte opportunist. Jag tror det bästa du kan göra är bara att fly ut därallt. Så kan... De som är här uppe, de kan ju hoppa efter dig, men förhoppningsvis inte sluta. Det måste vara en bra idé. Skjuta någonting, eller? Vad är den där två mot då? Den där är två mot Fire, kan jag köra en serien Daggers på den där, ja. Så får du bort lite Magic i alla fall. Eller skjuta... Det kan man göra. Om du kan skjuta på den där kanske? Ja, det tänkte jag med till den daggers. Ja, köp den. Do it.
Har inte du Spontaneous Combustion med? Jopp. Supernova och sen... jo då. Ah, nej. Så söta. Jag kan slänga eld på dem där borta på trappen. Jag vågar är ju inte så jättesöt. Fuck you. Var du vågar är coolare. Jag tycker de är ännu mer runda än vanliga grodor. Ja, det är sant. Och förresten, jag vet att det var low ground damage på den där, men jag tänkte att bäst mot alla färdig armor. Eller vad tycker ni? Jag kan inte fokusera på dig nu, Erik. Jag undrar grodorna. Alltså, du låter som jag när jag kom ner med min wifi-lista. Djur. Så den här Deathwellen är död så kommer jag liva kombatan. Ja, men allvarligt. Nej, jag är på EU3 just nu. Okej. Det var rimligt. Det är något jag behöver göra. Wow. Guasi är stundad. Japp. Erik, har du lärt dig Armor of Frost? Nej. Jag sa att jag bara har Hellstrike. Ice, Van och Rain. Det är de enda jag har lärt mig. Jag hade gärna tagit mer vatten, men nej, jag har inte fått tag i några skillbooks. Där kan vi köpa närmast. Och hålla memory först. Inte. Så får jag ta bort några av dem jag redan har. Jag har ingen Armor of Frost scroll tyvärr. Ja, ja. Annars har jag Frost Armor scroll. Ja. Oh, nice. Och den blev frozen. Ska jag knocka den här voidling eller? Ja, det kan vara det. Ditt väl han, eller? Ja, void. Det blir min tur igen innan det blir hans tur. Jag tror jag kan sluta honom. Okej. Se om vi kan antingen slå till eller knocka den där istället. För ett vanligt slag borde göra den frozen. Nej, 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 vänta. Han har magic. Det var inget. Men knocka honom vanligt istället, kanske? Ja, det är ett bra förslag. Nej, den står redans efter. Cursed fail. Det blockas där av physical, tror jag. I don't know. Kanske. Jag healar oavsett. Ska jag ta både healing och från Star Wars på basen? Do it. Ja, jag tror vi kan behöva det. En eltyp som täcker in bra. Varför? Det var väl så till. Nej. Oh, fuck. Oj då. Det var en ursäkt, han ville bara se en eltoten på det. Jag har sett det förut, det var länge sedan, men samtidigt så stod ju det på någon annan att det var så. Vad har du? Nej, på den som har 400 magic. Jag blandade ihop ett. Jaja, en sak den sköt i alla fall. Vi fick panik. Jag skulle mer säga, jag tänkte inte helt noga för som jag borde dock i den där situationen. Men ändå, den skjuter i alla fall någonting istället för att bara hoppa sin tur. Vi fick panik. Det... Som jag sa, jag hade inte tänkt igenom beslutet som jag borde ha gjort. Arne, vad ska du ge mig för råd nu här då? Ska jag skjuta på... Därmed var det vons typ eller något?
Men det sa Super Combustion, så du tackar för. Den brinner ju inte så. Nej. Har du en avans i vattenskada? Ja. Jag är warm. Men... Jag är warm. Det kan jag väl köra. Ja, jag tänkte precis också den. Den lockas väl av magic. Inte fysiskt. Yes. Köra på de två eller? Eller ta den borta? Ta den. Alla där tänkte jag. Ja, just. För av de andra så är den ena ändå frozen. Och den andra har magic. Det där var bra. En courage så det, ja. Kan inte jag säkra mycket mer? Jag har en AP kvar. Ta en tum bara. Ska du göra det? Kan inte köra poison? Jag kan inte köra poison för poison i hela vattnet där. Ja. Jag vet inte, liksom, det beror på vilka spel så har jag tänkt att vara nästa tur. Men ifall du har... Jag får få ones, så kanske du kan börja byta till dem. Om de är bra. Ja, jag kan byta till en 15 kan jag göra. Ja, det är så mycket. Ja, en 15 och 9 har jag. 13 till 15 och sen en 8 till 9 har jag. Då kan jag göra det. Ja, värt att byta den första i alla fall tror jag. Nej. Plupp. Ja, oh, så so cute. Youch. Jag fångar sån där Martin. Och sen ger en sån till dig. Jag låter min relation kommer gå upp till 100%. You'll be my best friend forever. Så va. Kom igen bara. Martin, du får två stycken av mig! Ta mig igen! Ledsen. Erik, hur många ger du? Vad enda jag kan på att göra. Lockningar är ju bra. Ja, men inte bara honom. Som jag ändå skulle slut. Ja, du sa att du troligen skulle kunna slå ut honom. Men säg nu scenariot att du inte gör det. Luk... Kolla, jag sa scenariot att det inte ska hända. Och nu vart det stundad istället. Ja, fast det kan ju inte jag beskyddas för. Imagine being immune to stand. Fan vad gött. Jag har fortfarande den där amuletten som gör mig immun mot stand. Ja, just det. Jag borde ha haft en till. Nästa gång jag gör Toten så blir det där i oljan. Då kan jag ta de där två rakt i ryggen. En till med vi borde hjälpa. Ja, man kan ju hoppa därifrån. Men din Totenpålare kör väl precis efter din tur. Så då kommer man inte ha möjligheten. Ja. Woop! Så, till pojke. Okej, den har... Okej, mhm. Yes, yes. Jag har sett dem bleeding förut. Bra tänkt. No, stackars grodor. Åh, vad nästigt. Det ser ut som den där ormen gick in i munnen på den där. Ja. Den där macken. Grodor gillar kryp. Alltså kolla på den där blåbit, det ser fan ut som spermafläckar alltså. Ja, det gör det faktiskt. Fuck me. Skit på den här grodan kanske, Erik. What the fuck? What? De här grodorna är fan bossnivå alltså, det är därför er Martin gillar grodor. Jävla bossnivå.
Min fosterstrike är redo. Martin är verkligen chockad över det här. Hang on, listen to me. På vilken då? Det är positivt nu, Martin. Du behöver döda grodor nu. Den längst åt vänster på den som är på bryggan här. Ja. Du kör en laser ray på den. Woop! Well, holy gibbs. Ah, det är effektivt. Look at that ass. Look at that ass! En ignition kanske? Vänta att du har en AP kvar. Yes! Det är korrekt. Skadar du honom lite mer och gör den där burning förhoppningsvis? Mot Nordens. Okej. Här kommer det. Är ni säkra? Ja. Kör! Ah, det nådde Eriks olja, det trodde jag inte. Jag är väldigt tveksam till om vi ska göra det. Oj då! Tunnade den, va? Nej, så. Ja, nu har jag varit en stund. Nu har jag varit en stund. Erik. Kolla här. Ja. Martin, koll på grodorna. En borta. Jag undrar hur grodben smakar. Grodlår. Ja, där är jag. Har du smakat det? Nej, aldrig riktigt eller haft det. Jag vet att det är en Under hur gror framben smakar? Jag tror det här är ett tecken på att grodorna säger attackerar inte oss. Grod framben. Fritera grod framben. Allt går att frisera. What the fuck? Ah, fuck. Rip. Ja, men det hade varit lite kul. Om det hade gått. Jag hade 7. Jag kom på att den inte gör skada när man lägger på den, men den måste vara helt 0. Jag kom på det. Fuck me. Ja, för jag är van att ballrush och den här spätestomp gör skada. Samtidigt som den ger en chans att locka. Vad är det bäst på den här egentligen? Mm. Jag tror mest på Staff of Magus. Ja. Martin fick i alla fall sin wish. Han behöver inte döda grodorna. Martin missade 2 av mina prylar den. Jag tror Erik också är en grodsympatisör. Ja, det är väldigt klart. Har du glömt bort att jag är planetfader? Och för alla er som kollar den här videon, gå in på VF och börja donera. Grodorna behöver er hjälp, för vi håller på att förinta dem. Nej, seriöst. De behöver oss. Vadå? Jag kan få göra reklam om jag vill. Ja. Hashtag sellout. Ja, alla gör vad de vill. Jag har salt water. Jag tror inte jag sett dem använda det förut. Nej, för det är de inte använda förut. Det låter rimligt. Antar jag. Worms. Jag kan inte gå dit. Frozen. Den där får ni ta. Men där börjar jag göra mig irriterad. Mystic är en grodgillare som mördar inte dem. Har jag tillstånd att teleportera bort den här? Du kan inte bara hoppa tillbaka. Kanske andas eld på den istället. Gör inget om du träffar din mekanik. Det är mun så. Bra idé. Kan ju Link göra en spontaneous combustion på den här? Ja, ah, precis. Spontaneous combustion på grodan. Utmärkt, det är i så fall. Yeah!
det riskerar att döda dig själv till och med. Jag vet inte hur extremt mycket skada det gör. 60-74. Om han dör så bjuder jag på den uppgiften. Men det gör nog mer än så. Att det står att... det är så lite än bara för om... när man använder på inte burning. Du kan ta en AP. Spontaneous combustion är inte supernova. Du kanske ska ta och backa för en AP. För säkerhets skull. Okej. Det här är tillräckligt långt, men ja. Ja, om du säger så, Tommy. Det betyder bättre än jag. Du kör! För han måste vara lite närmare. Det där borde inte skada honom. Okej, tänd på det här. Gör det. Mm. Ja, det var trevligt. Långt och bra. Nästan senast Aggers kanske kan ta sluten. Fortsättsverk bättre. Den är hund... Searing Daggers plus Eriks Incarnate borde göra jobbet. Ja. Ja, nästan. Oops. Och ja, som du sa, Fortsättsverk var också ett bra alternativ, men... de kändes likvärdiga, så... Woo! Jag tänkte Searing Daggers skulle definitivt vara... grymt bra jobbat! Ja, yeah, good fight! Söta grodor!